vi tackar Karl-Erik Kidman för expertisen och rörande troget för ett mycket vattnet och det är även Summit sponsrat på allt. Och det körs i tävlingar inte bara här i klasserna i EDR-serien utan också sponsrat. Vi är nu i klassen 46, 400 meter. Som vi verkligen kör fullt ut, 402,33 meter kvartsmilen. Tidigare och stannade klockan på 9.86 så hade Peter Stoffedalen en betydligt kvickare tid. Men väntade ju ut stationsvagnen där i högerbanan. Viktor i vänsterbanan kvalhoppa och på tionde platsen hittar vi Sonny Lange i nuläget. Ställer han upp spoilern passande nog där i form av bakluckan. När det låter det turbo 4, är det så att det blir lite klass? Det är så att det blir lite klass och att vi går till 426 och att vi försäljer mina banväxlar. Ja, då, just det. Du kommer åka 402 meter. Absolut. Mm. Yes. Vi har alltså en banbreakout som inte får understiga. Av olika säkerhetsskäl och grejer. Men här får vi åka hela. Här finns han och åker vi 402,33 meter. Det är väl det. Eller går till maj. Jaha, så. Och ligger på 10.01 med hans Ascona bil. Det kommer att bli en 8 bilar steg när vi börjar köra elimineringen. Det är 12 bilar, okej. Okay. Torbjörn Isansson, Sonny Lange, Victor Cabo och Martin Oblin ligger i nuläget utanför. Så första man med chans att ta sig in är ju Sonny Lange borta i högerbanan. Och han måste då alltså åka, vad han hade för bandspott sa det, 10.01 han har 12.57 som snabbast hittills. Det är helt stort, 2 sekunder i åkning. Nej, inte med den där attacken. Nej, det där verkar... Men det blir ju...